På lördag kväll 21.00 på Bramall Lane kliver Sverige in i Europamästerskapet mot gruppens kanske tuffaste motståndare Nederländerna. Här i Studio Oddset EM blir det en grundlig genomgång inför Sveriges premiär i Sheffield. Ja, varmt välkomna till Studio Oddset EM där det som sagt blir full fokus på Sveriges premiär mot Nederländerna på lördag kväll. Men innan dess, Munken, game changer deluxe när Barcelonas lagkapten Alexia Putellas igår tisdag slet korsbandet. Oj, ja, oj, oj. Det var inte bra för Spanien. Det var synd för turneringen och framförallt synd om henne såklart. Men en av turneringens absolut största stjärnor kommer inte till spel. Det ändrar förutsättningarna för Spanien. De hade Hermoso på den där skadelistan sedan tidigare. Det är två tunga avbräck, så att det är väl förändringar för Danmark. Jag tror de ser en större potential nu faktiskt. Mm. Om man ska sätta det i perspektiv så skulle man väl kunna säga att det är ungefär som att kanske Kylian Mbappé drar korsbandet 3 dagar innan Frankrikes VM-premiär i höst. Mm, typ. Det kommer förändra en del. Vi återkommer väl till det när vi tittar på övriga matcher i slutet av det här programmet. Hur tyckte du premiären var, Munken? Personligen? Ja. Jag är nöjd med alla producenter och alla kameramän. De löste uppgiften åt mig, tycker jag. De klippte dig på ett bra sätt. Mycket. Vi har fått sällskap här i studion av Hammarbys... Vad är du för något? Är du forward numera, Emma Jansson? Ja, numera är jag väl forward, men ja, mittfältare i grunden kanske. Spelat överallt förutom mittback egentligen. Senaste 1,5 åren. Ja, jag återkommer till backlinjen sen kanske. Exakt. Hur är läget? Jo, men det är bara bra. Semester just nu, så att det är skönt. Blev du besviken när EM-truppen kom? Nej, det var inte på kartan ju. Men du har en del gamla lagkamrater i EM-truppen från F19-landslaget som vann EM-guld. Filip Angedal, Nathalie Björn och kanske framförallt Stina Blackstenius som var rätt bra i det där mästerskapet i Israel. Det var ett häftigt mästerskap att uppleva och få spela med de spelarna som är på toppnivå just nu. Väldigt kul, och jag kommer ihåg att Stina Blackstenius stängde in mål i den turneringen. Var Stina enda hemligheten, eller vad minns du av att ni ändå tog det hela vägen? För det är ju visst, kulleninnarna, de vinner ju också 2013, men det är ändå stort att vinna guld i internationella turneringen. Ja, nej, men det är en stark generation som vi hade och som fortfarande är. Och jag skulle väl säga att Stina är en stor anledning till att vi tog det där guldet, för att hon gjorde de målen som vi behövde. Mm. Så att, ja. Spanien i finalen, va? Ja. Mm. Vi återkommer till ett par av de där lagkamraterna som Emma hade med sig där i EM i Israel. Men nu så tar vi full fokus då på Sverige och deras premiär mot Nederländerna. Vi fångade Amanda Ilestedt och Hanna Glas från A-landslagets camp, och de säger så här om premiären. Nederländerna för er del, vad vet du om dem, Kjellon? Nej, men det är ett lag vi har hållit på en par gånger, och senast nu i semin där vi förlorade med 1-0. Ett bra lag, liksom regerande Europamästarinnor, och kom tvåa i VM, så att det kommer bli en riktigt tuff match. Ja, men ett riktigt bra lag. De har många individuellt skickliga spelare. Ja, så att det blir en bra match. Någon spelare där som sticker ut, tycker du? Jag tycker de har många spelare som sticker ut, men framförallt Miedema på topp. Vad förväntar du dig för matchbild? Ja, men jag tror att det kommer bli väldigt jämnt. Väldigt stängt kanske. Två bra lag som är bra ändå att försvara och sådär. Men ändå att vi kanske tar över ju längre matchen pågår. Är det någon spelare där som sticker ut i Nederländerna, tycker du? Nej, men det är väl framförallt Miedema där framme. Liksom, hon öser in mål, och hennes målfacit liksom, på alla landskamper är helt fantastiskt, sjukt bra gjort. Så att det är hon framförallt. Kan du beskriva deras spelstil lite kort? Ja, men det är ett lag som vill spela mycket fotboll och sen komma runt liksom mycket på kanterna med fart. Sen hitta bollar in till Miedema. Ja, det är klart att en del fokus, det kommer vi ha i studion också, hamna på Viviane Miedema från både Glas och Ilestedt. Och det kanske är det som sticker ut. Ja, de är ju ett bra lag och har många bra spelare på många positioner. Men det är väl hon som är det stora hotet som vi i Sverige bör se upp med. Sen kanske inte de vill släppa allt det de pratar om inför en kamera, eller?
Nej, jag tror inte de vill ge någon något på motståndarsidan. Sen är ju vi mer nyfikna som supportrar, men jag tror att de är ytterst försiktiga med vad de uttrycker för att inte ge bort en enda liten fördel. Nej, lite så känns det ju. Sverige har ju haft en del problem med Nederländerna de senaste åren. Och på lördag är det alltså dags i Sheffield i nordvästra England på Bramall Lane. Och ska försöka ta den här revanschen på det orangea laget. Man har ju åkt ut i semifinal i VM senast, va? Och så kvartsfinal i EM innan det. Och alltså, vi kommer återkomma till Nederländerna, men det här är ett bra lag. Mycket bra lag, och vi har ju pratat om Midema. Hennes förmåga att göra mål är ju unik, skulle jag säga, och det är något att bita i. Mm. Och det finns ju en del lekkamrater till Vivian Midema också. Men vi återkommer som sagt till Nederländerna ytterligare. Nu tar vi fullt fokus på Sverige, där Peter Gerhardsson har en del angenäma bekymmer. Vi har ju pratat om bredden i truppen och han och assisterande förbundskapten Magnus Wikmans angenäma problem som sagt i att ta ut en startelva. Vi tror att det blir enligt följande ett 4-3-3-spel som ser rätt likt ut som mot Brasilien, men det är två skiften. Caroline Seger såklart kliver in fullt frisk. Nathalie Björn flyttar ner och tar Amanda Ilestedts plats. Varför ser det ut så här, Munken? Ja, det är för att det bygger på den trygghet som de har skapat i den här gruppen. De känner varandra, de kan varandras roller. Det är så mycket erfarenhet som Peter och Magnus kan stoppa på plan. Så det är låg risk, det är få chansningar, precis på samma sätt som de har byggt truppen. Sofia Jakobsson startar till höger, tror vi. Men hon kanske inte borde starta. Nej, man kanske hade velat, eller jag hade velat se nog Kaneryd där, tror jag. Hon har varit en bra inhoppare, men jag tror att hon kan göra det bra från start också. Det hade varit kul att se. Men som du säger så tror jag också att de kommer ställa upp med Jakobsson från start för att hon just är rutinerad och har mästerskapsvana. Och sen så ska vi väl säga det såklart att alla rapporter tyder på att Stina Blackstenius har ett muskelproblem. Och både du som har varit tidigare eller senast aktiv som tränare, en lång turnering, Stina Blackstenius som spelar typ med hennes explosivitet. Man chansar väl inte med Stina i första matchen? Nej, det finns inte en chans. Och är hon det minsta tveksam själv så är det inte ens läge för inhopp, tror jag. Och det hade väl varit en annan sak om det här hade varit en slutspelsmatch. Då är det väl mycket möjligt att man chansar. Men nu tror vi väl att det kommer. Vi kommer inte få se en Stina Blackstenius på lördag. Nej, det är fem matcher kvar om vi har räknat rätt. Exakt. Munken kunde ju såklart inte hålla sig, utan han tog ut så som han vill se en startelva när alla är friska, ska vi väl då lägga till. För i den här startelvan kommer Stina Blackstenius spela. Ja, om vi tittar på fronttrion då, så Stina Blackstenius, frisk Stina Blackstenius, given som nia. Men där bakom vill du se två stycken tior i Fridolina Rolfö och Lina Hurtig. Ja, men mitt svar på den här tidigare diskussionen om Jakobsson eller Kaneryd, för mig vill jag ändå ha Hurtig på plan och i en roll där hon får komma lite mer bakifrån i hål som Blackstenius kan skapa med sitt djupledshot. Så passar det Lina ganska bra, och det är en målskytt i en andra våg alla dagar i veckan. Och Rolfö på den andra sidan är inte så mycket att prata om. Spela rätt centralt, få motståndaren och behöva vara ihop. Och sen att vi anfaller på kanterna med hjälp av ytterbackarna. Mm. Om vi fyller på med övriga lagdelar här, så är det också ytterligare en förändring där Munken tycker att BK Häckens Jennifer Falk ska stå i mål istället för den numera klubblöse, va, Hedvig Lindahl. Det var ingen snack för dig, eller? Nej, men ganska enkelt val tycker jag utifrån speltid och vad Jennifer faktiskt över tid har presterat i damallsvenskan. Rörlig, modern målvakt. För mig funkar hon. Bra fötter också, vilket kommer att behövas framförallt mot Nederländerna. Och det är därför laget ser ut som det gör. Nathalie som mittback för att ha en bra passningsfot. Seger och Angeldal lite närmare varann än vad grafiken visar. Aslan är lite framför. Spelbarheten på Angeldal framför allt, som kan ta ut bollen, länka med Aslani för att komma till motståndarens planhalva och ett solitt bollinnehav. Mm. Det är så jag tänker. Emma Falk eller Lindahl? Ja, men Falk har ju gjort det bra, absolut. Men jag tror inte att hon är riktigt redo för det här mästerskapet än. Så att jag ser nog ändå Hedvig som nummer ett.
Bakom den här 10-positionen så har vi ju två stycken spelare som jag tycker passar väldigt bra ihop. I Caroline Seger, som det går väl inte att inte betona hennes betydelse för det här laget, både på och utanför plan. Hon kommer ju såklart spela och hoppas att hon håller förhoppningsvis då 6 matcher. Men där bredvid Filippa Angendal, som jag valt ut som fokusspelare. Hon har ju varit given i båda de här älverna. Och numera är hon väl given i ett A-landslag, Emma? Ja, det tycker jag absolut. Hon fick ju sitt stora genombrott förra året i OS, och jag tycker att hon har egenskaper som hon, som inte många andra har på det centrala mittfältet. Hon har det långa spelet, hon har det korta spelet, men jag är framförallt imponerad av hennes förmåga att liksom styra matcher. Och kan hon börja göra lite mer poäng kanske, så tror jag att hon blir riktigt farlig, och jag hoppas att vi får se en lika stor utveckling i det här mästerskapet. Ni har ju följt varandra genom karriären. Hon är ju 1 år yngre än Eva. Vad har du sett i hennes utveckling, både från början? Såg man att hon skulle bli så här bra, eller har det hänt saker de sista åren? Men det har hänt mycket, tycker jag. Det började ju i Häcken innan hon gick till City, där hon bara har blivit bättre och bättre, tycker jag. Som jag var inne på innan, så har hon det långa spelet och hon har förbättrat sin fysik, tycker jag. Det är väl den stora skillnaden. Orkar jobba 90 plus liksom. Så att det är sjukt kul, och jag är imponerad av att se vart hon har kommit. Du, i OBOS Damallsvenskan förra året, så blev det ju, en rörig period under förra sommaren för BK Häcken. Om jag säger att de tappade som mest när Filippa försvann till City, absolut. Håller du med då? Absolut. Hon har en unik förmåga att sätta bollen i spel, våga spela framåt. Hon kan bryta linjer både med det långa och det korta passningsspelet, eller driva bollen själv. Så att det var nog exakt så guldet. Jag måste säga att jag tycker att Filippa Angendal har den här otroligt sköna egenskapen, att dels vill hon ha bollen hela tiden, liksom ge mig bollen, men sen har hon också verktygen, som båda är inne på, som är fortfarande, tycker jag, en utvecklingspotential av många spelare inom damfotbollen, det långa passningsspelet. Absolut. Ja, men och sen, jag tycker förmågan att faktiskt vilja spela framåt och med den kvaliteten som det sker, gör hon det lite oftare, får öva lite mer på det i de riktigt tuffa matcherna, så är ju det här en verklig potential. Munken har tagit ut 3 stycken nycklar för Sverige som blir viktiga på lördag kväll för att vi ska komma ur premiären med förhoppningsvis 3 poäng. Om vi börjar, Munken, så vill du lyfta fram en ledare som han har fått lite mer uppmärksamhet nu sista tiden. Men ja, du kan väl berätta själv. Jo, men på samma sätt som Daniel Ekvall har en viktig roll på herrsidan, så är ju Rasmus Liljeblads jobb med att skapa den här tryggheten. Att det är okej att ha känslor, men att ändå, så att säga, fokusera på rätt saker. Tryggheten som han gör med fokus på prestationen och jag tror att den är viktig. Det sker på gruppnivå och det kanske inte passar alla, men de individer som behöver det här hjälper till. Och så den dynamiken som det ger, den tryggheten och modet att våga spela på lördag kommer att behövas. Och nästa punkt blir speluppbyggnaden, där vi både hoppas, tänkte jag säga, men vi tänker väl och tror att Nederländerna kommer kliva högt på oss. Ja, det har ju deras nya tränare Parson gjort en grej av, att de vill bli. Jag tror inte att det bara handlar om vad han vill. Det är en del av den moderna. Nej, det är inget unikt. Det är ganska många lag som jobbar med det arbetssättet nu för sitt försvarsspel. Men de kommer att sätta press på Sverige, och därför behöver vi vara bra i vår speluppbyggnad. Filippa får en jätteviktig roll. Aslani måste också kunna vara med på bollen. Men alla behöver visa en spelbarhet. Mm. Och det handlar inte bara om när vi börjar från målvakt, utan Nederländerna går väldigt hårt på sin återerövring. Så det är omedelbar spelbarhet som behöver vara på plats när vi vinner första bollen. Om jag får bryta in där, så tycker jag att Nathalie Björn kommer vara en viktig punkt i den uppbyggnaden. För att hon är väldigt bra på att hitta passningar genom linjer och liksom hitta rättvända spelare. Så att jag tror att hon kan bli viktig i den delen. Att man kan behålla Filippa Angendal i en linje högre upp. Exakt. Att hon inte behöver droppa ner. Exakt. I och med att Björn kan ta fram bollen. Ja, det håller jag med om. Jag tror att det är väldigt bra att vi inte så tidigt hamnar ute på ytterbackar och bara lägger över problem och tappar tid. Sista punkten då, där vi ska bryta Nederländernas anfall. Ja, det att hålla Midema på noll är ju rimligt viktigt. Vi kanske tål att släppa in något mål, men att
förhindra deras målchanser och verkligen stoppa det. Det sker på kollektiv nivå, absolut, och det är vi bra. Men det behövs att Hanna Glas stoppar Martens i bakfickan och att det är stängt där. Och att vi verkligen har koll på Midema också. Bara kort från Brasilien-matchen. Det gäller för Sverige, tror jag, att bryta anfallen så att man inte får omställningar på sig. Att kunna också positionera sig, vilket det kändes som att man saknade. Ska man ge Caroline Seger något väldigt bra på att positionera sig för att stoppa omställningen? Ja, hon kommer att stå rätt på lördag kväll. Det är 100% säkert. Mm. Det var Munkens nycklar. Nu så ska vi lägga lite mer fokus på just de orangea Nederländerna. Ja, om vi skiftar fokus till motståndarna Nederländerna på lördag 21.00 i Sheffield, så det har vi ju konstaterat redan, Munke, men ingen underskattning överhuvudtaget. Det här är ett riktigt, riktigt bra lag. Det är ett tungviktsmöte, så det är ju ömsesidig respekt, men de är så kompetenta individuellt i flera av spelets skeenden, vilket gör det här lite läskigt faktiskt. Ja, och de har ju bytt förbundskapten. Sardine Wiechmann har ju hamnat i England. Nu har man tagit in engelsmannen Mark Parson till Nederländerna och istället. Han har ju inte ändrat jättemycket, men i sitt 4-3-3 så är det ju väldigt mycket bra spelare i princip på varje position. Ja, och hittar man någon lucka där så är det väl på högersidan i försvaret, ytterbacken och mittbacken, som är runt 30 landskamper. De andra har ju spelat över 80 landskamper ihop snart, och säkert i ungdomslandslag också sen tidigare. Så att det här är ett lag som känner varandra väldigt väl. Så att jag tror att de har koll på var de är och vad de ska göra, oaktat att tränaren är utbytt. Mittbacken Aniek Nauen är ju given i Chelseas trebackslinje bredvid Magdalena Eriksson till exempel. Plus då att Van den Donk är tillbaka på det centrala mittfältet, vilket jag tror inte man ska underskatta. Hon är väldigt viktig för det här. Hon är navet i det här laget. Ja, oerhört duktig och någon som de andra litar på, tror jag också, vilket gör att hela gruppen växer av den typen av spelare. Och sen har vi då såklart superduperstjärnorna längst fram, Lieke Martens, men kanske framförallt Vivian Miedema som, ja, jag skulle säga så här, Emma, att om Vivian Miedema hade spelat i Sverige, då hade Sverige varit klara favorit till EM-guld. Absolut, det håller jag verkligen med om. Hon är ju den spelaren som vi saknar kanske, för att just vara de där topp guldfavoriterna. Men en väldigt komplett spelare, har gjort det sjukt bra i Arsenal, även fast hon har droppat ner en position nu. Och det är väl där vi kanske kommer få se nu under den här turneringen också. Ja, för det har ju varit lite snack när då Stina Blackstenius, som det hade varit väldigt kul att se dem även i svenska landslaget. Det är ju hypotetiskt, jag förstår det också, men då har hon, Jonas Eidevall i Arsenal, har bytt lite position på henne. Spelar lite mer tia. Ja, och det gör ju att med hennes blick för spelet och förmåga att skapa sig tid, så får hon ju ännu mer tid, skulle jag säga. Så jag tror att han har sålt det på rätt sätt till henne. Men enorm klassavslutare, gör mål på alla möjliga sätt. Behöver hon två touch så tar hon det och skapar sig mer tid. Och är det läge för ett så blir det så. Så att hon har en unik förmåga framför mål och i boxen som jag inte har sett, och det där går inte att träna sig till, skulle jag säga. Det är ren talang. Man ska säga Robert Lewandowski. Ish. Ja, fast bättre. Fast ännu bättre, ja. Och i en betydligt intressantare del av karriären. Hon är ju bara 25 och har nu förlängt med Arsenal också. Det är ju ruggig fjäder i hatten för tränare Eidevall att få behålla Miedema. Det var lite kort om Nederländerna. Nu så ska vi ta och titta på matchbild och förutsättningar på lördag. Ja, innan vi går in och tittar på potentiell matchbild då, jag ska bara knyta tillbaka lite, Emma, till det Munken hade som första nyckel där med trygghet och den mentala aspekten. Du har spelat i ett Hammarby som har varit topplag i Elitettan, lite lägre förväntningar i Allsvenskan. Och vad är skillnaden att kliva in som favoriter som Sverige nu i alla fall ser sig själva som? Nej, men man får ju mer press på sig såklart, och alla spelare ska prestera, förväntar ju sig folk. Men jag tror att det är många spelare här i det här landslaget som är vana med det, och jag tror att det är bara att gilla läget i en sån här situation. Tror du att man hanterar matchen annorlunda fotbollsmässigt?
Nej, jag tror att de tar det som en annan match också. Att de ska spela det spel de är bra på och få ut det mesta av alla spelare på plan. Hur tror du att de här två lagen ser på det här? Och det är klart att det blir någon form av gruppfinal direkt. Det kommer inte avgöras någonting. Men man vet också vad som ligger i potten med en vinst. Då kanske man slipper Frankrike i kvartsfinal och sådana bitar. Jag tror att det där slutspelsträdet eller Frankrike, det är inte en del av beslutsunderlaget. Jag tror man möts med en ömsesidig respekt och utifrån där så blir det lite försiktigare. Det är ändå en öppningsmatch och jag tror att båda lagen räknar med att det är en ganska lång turnering. Förväntningar styr ditt liv ganska ofta. Jag tror att båda idag skulle vara ganska glada för ett kryss och gå därifrån med det och säga nu är vi inne i turneringen. Och så får de andra matcherna avgöra vem som vinner gruppen. Ja. Döda anfall för att på så sätt ta bort Nederländernas omställningar. Mm. Det kommer bli jätteviktigt och det bidrar också till den här balansen. Nu åkte Nederländerna på en smäll 5-1 mot England. Mm. De kommer också börja med att säkra sin defensiv tror jag. Så jag tror på en lite försiktigare match än vad den här offensiva prägen på de här båda lagen skulle kunna åstadkomma. Men det är, först sätter vi defensiven och så börjar vi jobba därifrån. Så att det är balanserat, ganska låg risk. Båda två vill jobba ganska högt med sin press för att ta bort motståndarens styrkor. Och så får vi se vem som är bäst på att uppfatta, värdera och besluta i det där. Vi har ju lite olika uppfattningar, jag och Munken, om var den här matchen tar vägen, tror jag. Men då har ju du också landat i ett spel som kanske... den bilden du tror landar också i ditt spel. Ja, det är klart att det finns en konsekvens över hur jag tänker. Rimligt, såklart. Rimligt, och det är väl bra om jag håller mig något sådär liksom till en linje. Men oavgjort i paus är för mig en no-brainer. Och jag tror att det... Och då 0-0, eller? 0-0. Blir det sen mål så kommer något lag att försvara, det förändrar ditt beteende... Då kommer den där chansen och så blir det kryss även om något lag skulle ta ledningen. Jag tror att det blir ganska målsnålt. Så oavgjort och 1-1. Oavgjort 1-1. Du säljer ju inte att man ska kolla den här matchen. Jo, absolut. Det är en massa bra fotboll, men det kommer inte bli 4-4. Jag tycker att det är två väldigt, väldigt bra lag. Det här är ju två av topp 6 rankade lagen på förtidsoddsen. Och det är väldigt mycket offensiv klass i båda lagen. Där kanske det i den motsatta delen av plan finns svagheterna i båda lagens backlinjer. Jag tror att det här blir en målrik historia. Och när man då får nästan 2,30 på över 2,5 mål, underlinan är otroligt nedtryckt, så tycker jag att det här är ett värdespel. Vi har ju pratat om Vivian Miedema. Visst, Blackstenius kommer förmodligen inte till spel, men Sverige har en del andra rätt bra offensiva pjäser. Så att jag tycker att man har hamnat snett på oddsen här. Därför tar jag det här spelet, för det är för högt, tycker jag. Jag har givit mitt resonemang. Så, så skulle det vara ännu högre. Jag tror att vi faktiskt får se en frejdig matchbild redan från start. Jag tror att de här lagen känner lite att man vill vinna den här matchen. Man kommer gå vidare ändå. Man kommer slå Portugal och Schweiz. Men det kommer vara viktigt att vinna den här matchen. Och sen har jag hittat ett långtidsspel också. På tal om det här. Det här tycker jag är väldigt, väldigt roligt på svenskaspel.se. Att Sverige gör över 7,5 mål i turneringen. Turneringen kan ju bestå av 3 matcher, men förhoppningsvis kan det ju faktiskt bestå av 6 matcher för Sverige. 1,88 på över 7,5 mål. Jag säger inte att linan är klar på lördag kväll, för det är den ju inte. Man gör ju inte 8 mål på Nederländerna. Men mot Portugal och Schweiz tror jag att det kan rulla på. Jag tror att man kommer spela minst 4 matcher och då tycker jag att det här är ett rätt roligt långtidsspel. Absolut. Och i OS löste man ju uppgiften. Då löste man ju uppgiften rätt bekvämt. Och just som ni båda varit inne på, du också, Emma, det finns så mycket spelare som kan komma in och förändra matchbilder och göra mål sent i matcher. Och det tror jag talar för det här. Ja, verkligen. Det känns ju som att om de gör ett mål så finns det en chans att det rullar iväg mer. Så att det tror jag verkligen. Ja, men man stänger ju faktiskt, man stänger inte matcher genom att spela 1-0. Det har vi ju sett under kvalen här. Så där kommer jag jobba under mästerskapet. Övriga matcher i den första omgången innehåller ju mängder av godbitar. Det ska bli otroligt kul att det här kommer igång. Och på fredag 21.00 Tyskland-Danmark, Munken, den kommer inte jag missa i alla fall. Jag tror inte du gör det heller. Och där har du hittat ett rätt roligt spel nu med tanke på Poteas out.
Ja, jag tror att Danmark ser en större möjlighet. Hur Spanien exakt reagerar på det här och med Hermosos borta också. Så jag tror att Danmark har större chans nu än vad vi trodde när vi spelade in i måndags. Mm. Så det är en rörlig materia det här. Men att Danmark till kvartsfinal för 4 gånger pengarna, det låter inte heller så tokigt. Nej, verkligen inte. Tyskland och Spanien är otroligt nedtryckta i den där gruppen. Och jag tror faktiskt att Danmark kommer att droppa nu med de här nyheterna in. Så att Danmark vidare från gruppen, passa på att ta det redan nu. För 4 gånger är alldeles för högt. Det var det. Hur kommer ni se Sveriges premiär? Ja, det blir ju fotbollskväll hemma. Mm. Mycket god saker på bordet. Och sen... Kan ni bjuda på någon god sak? Ja, jag tror det blir lite tapasvarning. Tapasvarning? Mm. Vad är favorit tapas? Nej, men alltså vi gör ju egna tapas, ja. Tänkte jag säga. Det är små pizzabitar eller ja, den typen av prylar. Ja. Små pizzabitar. De är jätteroliga, jag lovar. Var ser du matchen? Jag kommer att befinna mig i Tylösand, ja. Och se matchen där någonstans på någon bar, pub kanske. After beach och sen pub. Låter bra, va? Men brittisk mat är sådär. Alltså, ja. Då kan man käka tapas också. Ja. Ja, nej, det blir en hel lördag. Man får inte heller bränna andra matchen i gruppen. Portugal-Schweiz måste ju kollas också. Nej, fantastiskt roligt att EM nu drar igång och framförallt att Sverige kliver in i turneringen på lördag kväll 21.00. Stort tack Emma Jansson för att du ville komma och gästa studios i det. Tack själv. Och kör hårt i Bayern i höst. Tack. Och vi ses på söndag, Munken. Absolut. Då har Sverige förhoppningsvis löst en premiär 3 och så tar vi ner den matchen och sen lägger vi fullt fokus på den riktiga gigantmötet i grupp E, Tyskland-Spanien. Och vi som har gjort Studio Oddset EM idag, vi säger tack och hej.